innan det vilar den här på känslan. Vi har alldeles strax börjat med det, men jag skulle vilja läsa några ord som jag har förberett mig med. Ifrån Hebreerbrevet 12:24 så ska jag alldeles strax läsa Skriftens ord. Och medan jag ska läsa det här så står det väldigt klart och tydligt att nattvarden är någonting annat än en vanlig ritual eller ceremoni. Lägg ner ditt liv. Be om förlåtelse. Gör upp med saker och ting i ditt liv. Nu. Inte i slutet utan gudstjänsten. Nu. Precis just nu. Är det någon som du är väldigt, för att tala lite salongsvenska, sten på? Gör upp med det nu i ditt hjärta. Och sen när gudstjänsten är slut så ringer du den här personen och går till den här personen och ni försonas. Det här är inte precis vilka saker som helst, utan det finns en kraft i nattvarden där Jesus uppenbarar sig genom brödet som är hans kropp och blodet som är livet. Och därför så gör upp med de här sakerna i ditt hjärta, så kan du verkligen ta del utav nattvarden på det sätt som Bibeln har på syftet. Hebreerbrevet 12:24, där står det så här: ni har kommit till den nya förbundets medlare Jesus, som vi precis har sjungit om. Till det renande blodet som talar starkare än Abels blod. Jag vill bara säga det här: Abels blod. Karl slog ihjäl sin bror. Och det blodet ropade från marken. Och vad då för någonting? Det ropade hem. Men det blod som Jesus gjöt, det ropar någonting helt annat. Det ropar på nåd. Det ropar på barmhärtighet. Det ropar rättfärdighet. Och det är det som du behöver få tag på. I första Johannes brev, som vi ska bara alldeles strax läsa också, så står det så här i vers 5-10. Och detta är det budskap som vi har hört från honom och som vi förkunnar för er. Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Om vi säger oss att vi har gemenskap med honom, men vi vandrar i mörkret, så ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset, liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Och Jesu, hans sons blod, renar oss ifrån all synd. Om vi säger att vi inte har någon synd, bedrar vi oss själva. Sanningen finns inte i oss. Men om vi bekänner våra synder, så är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss ifrån all orättfärdighet. Om vi säger att vi inte har syndat, gör vi honom till lögnare och hans ord finns inte i oss. Och nu ska vi läsa inskriftelseorden ifrån första Korinthierbrevet 11. Första Korinthierbrevet 11, och då står det så här. Vers 23. Jag har själv tagit emot ifrån Herren vad jag har meddelat till. Den natt då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd. Och vi kan ta ett bröd här och så ska vi bryta det här. Det kan vi göra just nu. Vi bryter det här brödet. Han tog ett bröd och han bröt det. Han tackade Gud och bröt och sa: detta är min kropp som är utgiven för er. Gör detta till ett minne av mig.
På samma sätt tog han bägaren efter måltiden och sa: denna bägare är det nya förbundet i mitt blod. Så ofta ni dricker av den och gör det till mitt minne av mig. Till så ofta ni äter brödet och dricker av denna bägare förkunnar ni Herrens död till dess att han kommer. Så just nu så är du välkommen att komma fram och ta del av brödet och vinet. Och ta del av Jesu kropp som bröts ner och som uppstod. Och Jesu blod som utgöts. Varsågod. Pulsa till bröd. Le vi man till, bara vi har mycket till, jo. Oui.